Många längtar efter The Sims 5. Man vet inte så mycket om det just nu. Vi har fått se lite grejer innan, till exempel hur en lägenhet kan se ut i spelet och att man kan spela på olika plattformar, till exempel mobilen. Och man vet inte när det släpps, men troligtvis om lång tid. Men företaget som gör spelet kom med lite information förra veckan. Då sa de att spelet kommer bli helt gratis. De kommer tjäna pengar på spelet genom att släppa extra grejer man kan köpa till. Vissa Sims-spelare tycker det här är toppen, medan andra oroar sig för att man måste köpa massa extra innehåll till spelet för att det ska bli kul. De som gillar The Sims 4 kan vara lugnare och de kommer kunna fortsätta spela det. Det kommer finnas kvar och uppdateras även efter att det nya Sims-spelet släpps. Det säger företaget.